För ett är blandade övningar för kapitel 1. Förenkla så långt som möjligt. Ska titta på den. Har vi 3x är därmed 2 i parentes i kvadrat. Subtraherar med 2x subtraherar med 3 i parentes i kvadrat. Det kvadreringsregel som gäller, så har vi 9x upphöjt till 2, alltså 3 upphöjt till 2. X upphöjt till 2 är det 9 då. Och därmed 2 multiplicerar med den första termen, 3x. Multiplicerar med den sista termen, där. 2, inte x. Och därmed den sista termen i kvadrat, 4. Sen har vi subtraherar med. Vi har parentes, därför att vi har subtraktion före. Så jag skriver parentes. Så har vi 4. X upphöjt till 2. Så ni ser att 2 upphöjt till 2. X upphöjt till 2. Subtraherar med 2 multiplicerar med 2x. Multiplicerar med 3. Och sen har vi adderar med 9. Så är det. Varifrån kommer de dessa? Så är det a plus b eller minus b heter det. A plus eller minus b i kvadrat är a upphöjt till 2 plus och minus 2ab och sen bara plus där hela tiden. Så här är det positiv hela tiden. Här är det plus eller minus beror på vad som finns inuti här. Okej, då förenklar vi. Så har vi 9x upphöjt till 2 och därmed den här är 12x och därmed 4. Så tar vi 4x upphöjt till 2. Och så har vi negativ, negativ, blir det positiv. Har vi 6. Och det är också 12. Och sen så tar det här med 9. Då har vi den och den är lika. Så har vi 5x upphöjt till 2. Och så den och den är lika, så kan vi addera 24x. Och sen har vi negativ 5. Den och den blir negativ 5.